Fast Kommer ni ihåg varför vi hamnade i Malmö? Ja. Jag med. Ja, men det vet ju inte vi underhuggare. Nej, det var ju för att Marianne Mörk fanns där. Ja, just det, eller hur? Ja, så var med på rollistan från början. Ja! Som fick gå och fråga. Nej, men det fanns något. Vi satt, jag hade mitt på Norrmalmstorg. Mm. Ett litet hörnrum högst upp i hörnet vid Norrmalmstorg. Mm. Och där satt jag och jobbade och Björn var där ibland. Och sen en dag så knackade på dörren och då var det regissören Lars Rudolfsson. Som sa, tjenare, sa han inte. Hej, sa han nog. Jag heter Lars Rudolfsson och jag har hört att ni håller på och ska skriva en musikal eller musikteater om utvandrareposet. Jag vill bara säga att jag är väldigt intresserad av att sätta upp det på Malmö musikteater där jag ska bli chef om ett halvår eller något var. Ja, något sånt. Ja. Ja, så vi kanske det. Så började det. Var det så? Ja. Det har jag aldrig vet. Och vi bestämde faktiskt innan vi visste vem som skulle regissera att vi skulle vara på Malmö musikteater. Sen sa Mona, min fru, att det är klart, måste ju talas Rudolfsson. Vi hade varit och tittat på lite saker på Orion och så. Men vi ville, jag vet inte vad det var som gjorde att det där hängde i luften ett tag. Men vi sa det i alla fall till sist. Att, har du lust? Ja, kan väl, sa Lasse. Okej då. Ja. Så var det väl. Ja. Ja, det var så. Ja. Hur var det att vara teaterchef och regissör samtidigt? För en så pass ganska krävande roll. Ja, alltså visst, det var ju 275 anställda på den här teatern. Och jag hade ju varit teaterchef då. När vi började repetera och började verkligen jobba, då hade det gått 2 år tror jag. Jag började det där 93 och 95 hade vi premiär. Men då var det som ett läge att då var hela teatern så inställd och liksom, de gillade idén att göra det här helt nya produktionen i detta stora format med denna musik, med denna episka, eviga berättelse. Så att det var som att det gick alldeles utmärkt. Det gick så lätt på något sätt. Att vi hade scenen, vi kunde jobba. Tider var inte lika viktigt längre för någon, verkar det som. Utan man var så intresserad av att få fram ett gemensamt bra resultat. Det var en enormt stor upplevelse att känna denna stora teater som på något sätt arbetade tillsammans. Mot ett mål alltså. Det är inte så ofta under ett liv man får känna det. Inte minst som stor teater. Ofta är man uppdelad i massa olika andra produktioner. Så här. Men det här var liksom en helsatsning. Alla var fokuserade på det. Fantastiskt. Jag måste säga att jag kände mig otroligt välkommen. Mm-hmm. Där. Av alla. Hela gänget. Så du har alldeles rätt i det. Det var en fantastiskt fin stämning. Ja. Arbetsglädje kan man väl säga att det heter. Ja, verkligen. Men det var ju ett enormt stycke när man läste igenom det. Man har tittat på ungefär utkast och sånt där och hört lite, någonting fanns. Så alla var ju liksom bara, vad vi än har varit med den här musikalen, Malmö, Stockholm, Göteborg, så finns ju den här att ikväll, att alla samlas runt samma. Vet ni att det kom ju ny musik hela tiden? Ja. Efter att vi började repetera. Ja, det kom. Gjorde det verkligen? Ja, lite grann? Nej. Sufflösen Annika Jakobsson. Ja. Hon har kvar i sin hall som ett konstverk, som en installation. Så har hon så här mycket i notmaterial. Ja. Som då har strukits och andra körsatser. Ja. Ta tillbaka till A, B, B, C och ner där. Och sen ny sång och så ströks ju det. Ja. Och det sa. Har hon tagit mig stort ett paket? Ja, paket och slagit in med sådana grovt band. Oh.
och det är lite dammigt nu och där ligger de och gottar ihop sig alla andra. Så mysigt. Ja. Det är ett minne. Mm. Det kom, jag kommer ihåg när du ringde till mig. Tjena Mörk. Ja, hallå. Det var ju natten. Jaha. Ja, vad är det? Har du ett högt ass? Det har inte nu. Det var till livsavisan. Ja, det kanske det var. Ja. Just det. Det var väldigt roligt. Ja. Det är saker man minns. Och det var... sen var det ju inte... Det, den var ju lite otursförföljd vad det gäller bemanningen bakom scenen. Själva maskinerihållarna som skulle hjälpa det konstnärliga framåt. Jag hade ju en producent som inte mådde bra. Ja, ja. Och så hade vi två scenförmän som försvann i någon lungsjukdom. Mm. Var borta och en barnansvarig tror jag försvann. Mm. Och en sufflös. Ja. Och då hör man Rudolfsson. Mörk! Var det jag du där? Ja, det var du. Men en annan underbar grej som hände på tal om saker som inte går som de ska. Det var ju när Robin Wagner som gjorde scenografin tillsammans med Rudolf. Alla ritningarna kom och det skulle börja byggas och de var skrivna i tum och inte i centimeter. Så de fick ju göra om alltihop. De fick sätta sig och räkna. Alltså för, det var, första scenen så låg det ungefär 60-70 stenar på scenen. Men första gången vi fick se scenerna så var det fel, hade de byggt dem enligt fel mått så de såg ut som... Ja, vad ska vi säga att de såg ut som? Små korvar av något slag. Ja. Det skulle vara stora, fina liksom, stenar, riktiga gråstenar. Och de såg ut som små, ja, små saker som Fido har gjort. Mm. Så det var... Fick det var inte bra. Det var inte bra. Jag gjorde små stenar. Ja, det var... Och sen ska vi, så ska vi inte fortsätta utan då ska vi försöka prata säga. Till varandra. Ja, ja. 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 Mm. Jag fattar att det är lite kontraintuitivt försöka. Kontraintuitivt. Det första genomdraget var 5 timmar och 20 minuter långt. Har du hört att första draget var 5 timmar och 20 minuter långt? Ja, jag har hört det. Det har jag hört, men det tror inte jag på. Jo, men jag var där, förstår du. Ja, men det var inte 5:20. Alltså, vad var det, 5:18 då? 5 var det kanske. Ja, det var över 5. Alltså, jag lovar dig. Men då berodde det på att det gick inte att bubba om i pausen. Det tog ju en timme emellan det var, akterna. Ja, det var sådana grejer. Det var ju också att, det var bland, jag tror att det var under den perioden då vi inte kunde hissa stenarna. För att de, det var, vi skulle reda ut liksom hur farligt det var att arbeta under dem och sådär. Och det var inte klart, så att... Vi hade liksom fått vänta med det. Så sådana saker tog tid. Plus att det tar tid att släppa fram en sluttande veteåker fylld med jord. Ja, just det. Jag gjorde det från början, men sen gick det ju så fort. Men alltså, faktum kvarstår ju att det var långt. Det var för långt. Och vi efter så inleddes ett enormt arbete att faktiskt slimma och ta ner... korta av en hel rad scener och sånger, alltså egentligen över hela linjen. Och jag tror inte att föreställningen förlorade på det. Det är ju sånt där som jag menar, man måste göra. Uppenbarligen inte, kan man säga. Den var ju lång ändå när vi kom till premiär. Ja. Över 4 timmar med paus. Ja. Det var hela Karl Oskars mardröm. Han hade en mardröm, han hade en lång stenhuggarsång. Robert hade en mycket längre sång innan guldet blev till sand. Det fanns andra saker också som vi helt enkelt strök. Kamfer och lavendel. Och vi försökte stryka lite demokratiskt. Ja, vi försökte stryka demokratiskt. Och sen, tror jag, om jag inte säger fel, så kom ni på att Kristina hade ingen egen sång. Ja, det var... Jo då, det hade det vi visste kommit vi. På innan. Den kom sist. Den du kom måste sist. Finnas. Jag säger det. Den kom sist. Men inte efter genrepet. Nej. Alltså det var lite, då hade det varit lite taskigt mot Kristina. Men den kom väldigt sent. Ja, sista veckan skulle jag gissa. För jag brukar säga, då gick Benny hem och skrev, du måste finnas. Åh nej. Tonade. Ja, det var ju spännande faktiskt. Ja.
Men vi visste det, det kan jag säga hela, under hela arbetets gång, att när Kristina har sin sång här, då måste det vara, det måste vara något. Och det gick ju inte att komma till det riktigt. Hur enkelt fick det vara? Hur komplicerat skulle det vara? Det var en otroligt viktig punkt i det hela. Det är inte konstigt att det kommer så sent, för då vet man ungefär vad allt kommer att bli. Liksom. Och sen att man måste. Man måste, ja. Eller hur? Mm. Det var, det var i alla fall hela perioden otroligt lustfyllt. Från det att Rudolf kom in i bilden och vi började sätta oss ner och titta på manuset som inte var rätt från början utan måste göras ett nytt. Men i och med att hela det arbetet började, du var ju uppe i Stockholm ganska mycket. Ja, varje vecka. Varje vecka. Var dag, ja, varje vecka. I alla fall en dag varje vecka. Ja, varje vecka. Då satt vi, då hade alla jobbat, då hade Benny jobbat på musik, Björn hade jobbat på nya texter, jag hade jobbat på nya tankar. Ja. Då satt vi och förde samman dem där. Ja, visst. Vad händer om man tar den här och sätter ihop det med det stycket? Vad blir det då? Det var ju skitkul. Ja, väldigt roligt. Och man börjar känna, man börjar lära känna allt material, så kommer man liksom, ja men vi tar den här istället. Ja, jätteroligt, jätteroligt. Alltså. Jag tänkte på alltså den tiden man har med ensemblen och alla som jobbar på teatern, innan det liksom går av stapeln, den är ju helt obetalbart underbar. Jag tänkte på det, jag såg att det går någon tv-serie nu som är rätt kul om covid, så de kan inte spela på Skala teater. Ja, jag har sett den. Med Ulveson. Den är jätterolig. Och tänkte jag, när de kommer in och sätter sig där och ska börja prata, tänkte jag, man måste göra en till. Ja. Så känner jag, alltså någonting till. Så man får vara med, bara för ens egen skull. Mm. Mm. Att få vara i ett sånt läge innan man har tagit ner skylten, det tycker jag vore fint faktiskt. Ska vi säga det? Ja, absolut. Nu har vi något stort här. Nej, det behöver inte, det kan ni bara klippa bort. Men jag tycker det vore faktiskt trevligt. Ja, gud ja. Sen ska det ju göras också. Det ska ju göras också, det är ju det som är problemet. Det ska göras också. Och man ska veta vad det ska vara. Och den enda som kan vara med, det är jag. Ja. Jo, det har vi redan bestämt. Mm. Ja. Du ska få 14 repliker den här gången. Ja. Istället för 13. Marianne, du har ju sagt till mig fler än en gång faktiskt att 13 repliker, det är allt man får i den här. 13, var det det? Nej, vet att jag, det nej, ja det var det. Ja. Det provkördes, eller provsjöngs då. Ja. Och jag tänkte, vad är det nu som de provsjunger för? Jag var inte inne i det där. Ni hade väl satt upp några skyltar till de bättre begåvade då, det vet inte jag. Och så rymde, för vi känner ju varandra sådär så vi känner varandra. Och då så sa jag till honom, finns det ingen liten roll för mig i det här? Nej, vet jag inte, så finns det en roll där, men det är väl ingenting. Och det är för litet, det är bara, nej det var inte. Så kom du nästa dag. Så du, jag har tänkt på det där. Jag kör ihop en gubbe och en kärring. Mm. Så får du den rollen. Mm. Ja! Mm. Det var fantastiskt. Ja, men det gjorde ju, du gjorde ju det till ett mästerverk. Nej, men det spelar vi inte prata alls. Va? Utan vi kan väl prata bara om det? Nej. Jo, det kan vi. Nej, jag tycker det var så roligt att det blev så. Ja. Att du gick hem och tänkte. Mm. Och så blev det en resten av en annan person också. Ja, verkligen. Blev det ett. Ja, verkligen. Och liksom den eviga vandraren som går där med sin slipsten. Det gjorde du så vackert. Ja, visst. Jag kommer ihåg när vi satte ljus. Var du där när de satte ljus? Ja, jag var där jättemycket när de satte ljus. Ja, det var du faktiskt. Ja. Det var en lång tid. Ja. En lång härlig tid. Ja. Och jag kommer ihåg speciellt när vi satte ljus till Du måste finnas. För där stod jag och klockan var 11:30. Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg allt. Jag tror att du ljuger, men det låter bra. Ja. Jag kommer ihåg bara för att tala om hur du fungerar med en regissör. Ni två. Ja. Och jag satt och tittade. Det var repetitioner av Tänk att män som han kan finnas. Mm. Nej? Mm. Jo, när alla grejer ska liksom bort från scenen. När gubbarna kommer in och så. Mm. Och alla ska ta, och så står det bara Marianne kvar på scenen med en jävla madrass.
Och så ropar han, vad ska jag göra med den här? Inte vet jag, säger Lasse. Ta bort den. Så gjorde du det. Ja. Och bara släppa ut den. På det mest roliga sätt. Ja, och sen blev det så. Ja. Ja, men det var ju... Jag tyckte det var underbart. Ja. Jag skrev en gång till dig på baksidan på den där teckningen. Ja, det gjorde du. Så skrev jag citatet. För då, och då stod du då för sina händer i byxorna så där. Han ska inte dra upp dem i midjan. Och det var ju plastdockor och det var ju barn som var nyfödda. Det ammade, så det var trasor och det var tvätt. Och burkar och krukor och stora plädar och madrasser. Och vi var fem då stycken kvinnor och då vi och lilla. Och så Rudolf, hur kommer alla sakerna ut? Vem ska ta vad och till Öströ? För jag var ju regiassistent, jag måste ha vetat och kunna skriva upp. Vad ska de ut? Nej, det ska liksom, det ska vara en glädje att det går ut. Jaha, men vilket håll? Nej, det ska bara kännas som att, gud, jag flyttade på liksom. Ja, det är visst. Visst var det så. Ja. Underbart. Det blev ju bra. Ja, då fattar man hur man bär en madrass. Mm. I glädje, den är inte tung. Den ska bara vidare på något sätt. Men på något sätt så ingår ju det i en historia också. Det är liksom, det är som att det upplöser det där. Vad är... Nu spelar vi den här scenen och nu ska vi gå av från scenen. Man kan spela en historia då också. Ja. Och allting får en betydelse. Det, är också, det här var ju väldigt, på ett sätt, enkel scenografi. Ibland fanns det ju ingenting på scengolvet. Mm. Ibland så stod det en enorm veteåker. Ja. Ibland var det helt tomt. Och då kunde det också bli så fint med människor som vandrade iväg med sina saker. Då berättade det också att nu går vi till vårt. Och nu tar vi. Så där, man går ju jämt och bär på saker. Ja, men det var ganska mycket. Ja, det var mycket. Hur kändes det på premiären? Fantastiskt. Hur kände du det på premiären, Benny? Fantastiskt bra. Jag var inte orolig faktiskt. När man vet att man har gjort allt man kan under fem års tid. Från hjärtat. Ja, och verkligen ägnat sig hull och hår. Då finns det liksom ingenting kvar att oroa sig för. Då vet man att om inte det här blir bra så inte kan jag göra någonting åt det. Eller hur? Man använder sig av så mycket man har. Mm. Så jag var inte bekymrad faktiskt. Och så tyckte jag att det var bra. Jag hade ju sett i alla fall några genrep och hört alltihop. Så jag var inte bekymrad faktiskt. Men jag hade flyttat. Och sen var det en fantastiskt underbar kväll. Ja. När föreställningen väl var slut. Ja. Och publiken tyckte att det var ju ganska bra det där. Ja. Eller hur? Ja, det var sanslöst. Ja. Sen satt vi uppe hela natten och väntade på recensionerna. Ja. Eller hur? Och så kom alla tidningarna. Hade det på löpet. Och sen hade Rapport, Aktuellt och TV4-nyheterna toppade med hur bra det hade gått för Kristina från Duvemåla på Malmö musikteater. Oh. Det var ju helt otroligt. Det har ju aldrig hänt att nyhetsprogrammen toppar med samma grej. Ja. Om det inte är krig. Oh. Så det var ju euforiskt faktiskt. Ja, det var det. Det kändes ganska bra. Ja, det var... Jag tror alla kändes... Ja, men det fanns ju ögonblick nu, jag menar, alltså det har ju Björn berättat också som inte är här idag. Ja. Han har berättat om skräcken också. Ja. Alltså, tänk om man går och lurar sig liksom, alla är med och men det här blir bra, så tänk om det inte blir det. Ja. Alltså det är ju en fruktansvärd möjlighet. Ja. För det är fint. Det säger ju folk, men det är klart att det blir bra. Det finns inga jäkla nycklar till att liksom, det här ska bli bra. Allting hänger på omständigheterna och sen att allting på något sätt stämmer. Det är ju så. Men hade ni inte flyktvägar allihopa? Björn hade det, absolut. Han hade biljetter till Rom eller något. Var det dåligt så skulle han bara sticka. Ja. Skulle du åka då? Nej, jag var ju inte orolig. Jag skulle inte åka någonstans. Nej. Vad var du på väg då? Ja, men alltså, jag var ju så orolig så att jag försökte säga, jag ska försöka känna som Benny. Han verkar så lugn.
Men jag var inte, jag kunde ju inte det, men jag vet inte, jag hade ju också, ja, men annars sitter ju också med ansvar för hela teatern om man har sådär. Ja. Men du? Norge? Vadå? Norge? Ja. Nej, det var bortom min, jag tänkte sådär, om jag, nu är jag ju fortfarande chef, men om det går dåligt måste jag ändå stå där på måndag och säga, ja det gick dåligt, men nu slutar vi där. Just det. Nej, för fan. Ja, det var ju ett jättemaskineri, hela Malmö avstannade. Och det allting liksom... Ja, men tänk, dessa biljettköer, när folk står i kö och allting. Alltså, det är underbart. Mitt hjärta börjar slå lite nu. Alltså, det är lite inte klokt. Det var ju redan en berättelse som folk, alltså i bokform som folk på något sätt hade i sitt hjärta. Och nu blev det liksom ännu mer. Liksom. Och alla kände någon som hade åkt över där. Ja. Och dött eller kommit hem. Jag kan säga just det att det var en berättelse som liksom är guld i sig. Ja. Som hela Sverige kan. Ja. Det var ju därför det tog så lång tid för min del att komma till det. Ja. Man ska ge sig på tafsa, en popkille ska göra någonting på någonting som är så värdefullt. Ja. Att komma till det. Ja. Och det tog lång tid. Jag fick lite stöd så småningom. Men sa, men skit i det. Bry inte om Vilhelm Moberg. Nej, just jag tänkte att det hade varit bra om han hade levat. Hade man kunnat säga, vad säger du om det här? Ja, och då sa någon, det ska du vara nöjd och glad att han inte gör. Ja. Men just det där att man fick tänka bort det. Alltså det är ju det ögonblicket när man på något sätt frigör sig från... Jag menar, jag hade ju ett sånt också med Robin Wagner som var scenograf och är liksom med... Han är ju fortfarande en stor scenograf och har gjort allting. Och jag hade ju en enorm respekt för honom. Ni hade jobbat med honom i Chess. Jag hade aldrig jobbat med honom. Och vi var där i New York och vi tittade på grejer och vi åkte ut till Ellis Island där, där alla kom förr i tiden och sådär. Och så vi gjorde faktiskt en hel scenografi som vi sen slängde bort och gjorde en helt ny. Och det var lite grann så att man kände på varandra och sa, jaha, tycker du att det är jag? Jo, men kanske det blir bra. Men sen kände vi, jag började känna, det här är inte bra. Och så började snacka med er och de sa, nej, det känns väl inte riktigt. Nej, det var massa stugor och grejer. Ja, det känns väl lite beige, lite småaktigt sådär. Mm. Och småplottigt, ska det inte vara, bli större? Och då var Robin liksom, ja då var han helt med på noterna. Ja. Nu gör vi liksom någonting som är större. I själen. Ändå. Ja. Och då kom man med de här idéerna med hela scenen täckt av stenar. En veteåker som... och sådär. Och han hade någon bild av Magritte liksom med stenarna som lyfter upp, som flyger i, alltså det var ju bara underbara tankar som kom då när vi hade gjort av med hela den första scenografin och slängt den. Så jag menar, och vilka låtar har du inte slängt innan du kom till de rätta? Ja, det är visst. Ja, de är ju kvar. Från hög i hallen. Men alltså det är sådär. Genom man måste gå igenom en massa dåligt. Det är bra att ha tid på sig. Ja, att ta den tiden man behöver, så kan man säga. Jesus. Ja, det var fantastiskt. Och alla barnen. Och alla barn som man lämnade. Så växte ju de upp så man kom tillbaka igen. Jag känner igen mig. Va? Nej, jag är med Lillmärta. Och så har hon en barn i egen livvagn. Man tror att allting ska vara som det är. Ja. Men scenen, själva scenen är också den största i Sverige. Och kören och hela ensemblen var ju enorm. Orkestern var ju över 40 man i orkestern, över 40 man i kören. Det var dansare, det var skådespelare, det var sångare. Hur många var vi på scenen totalt? Många. Många? Ja. Jo. Jag tror 75. Ja, det är alltså på var, scenen, plus orkester. 75 när vi var i Stockholm. Ja. Och vi var kanske färre i Stockholm. Ja, något. Var inte du uppe på scenen klädd som utvandrare? När jag springer och tar. För Ulveus var där i alla fall och stod och tiggde. Och jag tittade under, hans skärm var jättelångt ner, och tittade under. Sista föreställningen. Ja, det var någonting. Och du var Jesus. Ja, just det. Oh, vad vackert det var. Ja. Han kom in med utslaget hår och ställde sig över. Fick en uppenbarelse. Och där stod han, nej men gud, jag rutar på sådant. Nej, jag dör.
Ja, det var sista föreställningen. Var jag på scenen? Ja, du dirigerade. Ja, men jag dirigerade... Ja. Överheten. Överheten. Mm. Men det var i Malmö. Ja, det var i Malmö. Sista föreställningen i Malmö. Då var jag otroligt nervös. Ja. Nej. Jo. Det var då Björn var på scenen. Ja, ja, han var med på båtresan och var bonde på havet. Och ändå är det en lätt låt. Man bara sparkar igång dem för det är ju liksom rytmsektion och sådär. Ja. Men ändå. Jag var svårt, va? Jag är supernervös. Ja, jag förstår det. Var det någonstans där Elja står och ska slå igång den? Och de hade delat ut papper i orkestern. 18 takter från Chess. Sen gick det. Ja, vad är det för nu? Och, ja, det och han hade haft repeterat Chess på dagen. För han skulle gjort den sen. Så han var så här. Och så han dörde. Gud. Vad är jag? Mamma. Och så gick de in efter 18 Chess. Takter igen. Det är säkert. Ja. Det fan var kul. Ja. Så då var inte jag där. Och kom till överens om takterna och repat allt. Det var ju... Många arrangörer höll på slutet, alltså för att få alltihopa färdigt också. Ja, det var det. Anders gjorde ju arrangemangen i början, alltså mycket de flesta. Ja. Men sen var det, fick sen vi ta var in. Det fem till. Fem till som låg överallt liksom och skrev. Och jag var nöjd med att jag hade gjort så pass tydliga demos. Ja, just det. Så det var inte så svårt. Nej. Tidsödande men inte i alla fall bra förlagor. Ja, gud ja. Nej, det har jag inte gjort. Nej, än. Jag har inte släppt den. Nej. Har du, Marianne? Nej, jag har allting kvar. Jag ja, eller hur? När Erik tar upp kastrullen. Ja. Nej, släppa, nej. Nej, det går inte. Vi pratar ju ofta om det och kommer alltid upp när man pratar. Och pratar man kommer alltid bära det. Alltså det är svårt alltså faktiskt när man sitter så här. Nu är det 25 år efter att beskriva, men... Det vi försöker beskriva här är liksom en sån omvälvande, fantastisk upplevelse när någonting fungerar och det finns en lust och det finns en skicklighet och det finns en glädje och det finns en kunskap och liksom allting går ihop till ett. Liksom. Och att viljan att göra det här så bra. Och att publiken känner det också. Att de blir lyckliga av det. Ja. Det sånt upplever man inte många gånger. Nej. Det gör man inte. Det gör man inte. Det här är ju ingen, om jag har inte namnet uppvisande teater. Det här är ju själslig teater inifrån våra kroppar, inifrån musiken, inifrån textregi. Ja. Så är det om själen, hur man tar i varandra allting, hur man sjunger, hur man släpar. Ja. Det var ju liksom inte, nu ska jag sjunga. Alltså, det finns inte. Nej. Det var som en stor själ ihop liksom, som bara passade så bra. Marianne, du tänkte ju ibland att så här, fan, det här är bara en pjäs som att bära omkring kappsäckar och sådär. Men det var ju enorma förflyttningar och alla, det var ju ett väldigt fysiskt arbete också. Ja. Jag menar, apropå det du säger, att alla fick bära, det var ju verkligen ett utflyttande från landet med sin packning på båtar, tåg. Båten som byggdes. Ja, men allt det här. Och det var ju ett slit alltså. Ja. Det märkte vi under repetitionen också. Alla fick slita med sin kropp för att komma runt det här. Jag har skrivit upp varenda jäkla kappsäck. Ja. Vems det är. Ja. Det finns i papper. Ja. Och sen i andra akten som spelas på ett sluttande plan. Ja. Klivandes i jord eller gummi, vad det nu var. Ja. Du vet inte om ni tänkte på, men det är ju som bra illustration. Man kommer till ett nytt land. Man har inget grepp om hur det ska bli. Och så kan man inte ens gå. Nej. Utan man måste liksom stappla sig fram i det där. Halka omkring liksom. Ja, visst. Turligt. Ja, skulle jag säga. Ja, verkligen. Man hade ju halva åkern med sig hem när man gick hem sen. Ja. Satt i peruk och lite ja. Det var en väldigt bra idé, det här finkorniga gummit. Gummiaktiga, ja. Ja, men det är sådana lyckliga omständigheter att då fanns det folk där på verkstaden här som letade och kom på det här. Det här skulle man kunna använda, det såg ut som jord. Ja. Det gick att gå i och sådär. Ja. Och jag menar, de här veteaxeln, det var flera tusen som de satt och hamrade och klippte upp
För att det var bambustänger va, som de slog sig under topparna och fransade till. Tusentals som man gjorde jobb, alltså. Ja. Till, vilket jobb! Och det knakade ju som attan när man gick i åken. Ja. Och jag tänkte, nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hur många blir det tills imorgon? 38, 9, 40. Ja, just det. Man måste ha nya. Ja. De korsade ju Nöjd och Thomas och alla visst, de gick, ja, visst. Det var lite våldsamt där. Ja. Måste det vara Malmö? Nej, här var jag inte. Nej, det var inget sånt. Var det när du jobbade i Borås eller? Nej, men det var när hela åken gick sönder i Göteborg. Det är ju bara när den började fladdra. Ja. Började fladdra, inte namnet. Ja, det var, den slutade inte jobba. Den åkte upp. Den åkte upp. Ja. Jag har en historia om den, men det var Göteborg. Ja, just det. Men det kan jag inte ta, för det är inte Malmö. Men alltså, där var det ju någon sen som skrev. Var det det du menar? Att det var så fint gestaltat årssidorna? Nej, det var... Okej, det är så här. Ja. Det sitter en liten inspicient. Gullig, hon hade jobbat i balletten innan. Och körde duvemål och har gjort många, många gånger. Och så plötsligt skulle då... det var innan Helene skulle sjunga Du måste finnas scenen innan. Var det med Ulrika och Friarna och dopet? Eller ja, var just det. Ja, precis. Ja, det hade varit ganska mycket. Och då skulle åken vara uppe. Men den hade lagt sig ner. Och hon försökte då säga till, ge in signalerna till. Och det var ju så att den var ju gjord av... fyra tror jag det var, som till ett bilbatteri. Mm. Så gjorde vi det här i Malmö. Ja, ja, ja. Och så ett bilbatteri. Var hopkopplade. Ja, då skulle de tryckas på och gå upp. Så här. Och det gjorde de inte. Och de började prata. Ja, kommer inte ihåg vad jag sa. Och sen så hörde man liksom ena. Då är det fyra stycken som. Och sen så är det så, Rickard, hallå, Rickard, och så, ja det är den, ja det är den, fyra, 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 och det var olika på alla, så hade det kommit något, ja svenska då, skit i systemet, och då hör man, scentekniker, gå bakom, var beredd, ta fram kniven och kapa trossarna, åken har fått fnatt, det var hon från Göteborg. Och det kom ju, apropå kärleken till det där föreställningen, det kom ju från smink och de kom ju från perukmakeri och från kläder, alltihopa. Alla från fötten, alla kom in och tittade på denna åken och stod med hjärtat här. Och titta, och då stod killarna på det här, vum, tog upp kniven och så var det en röd lampa som lyser då. När den släcks så ska de ta så här va. Och då skulle precis Kristina vända sig om. Aldrig förr har jag haft en urädd tanke. Till en osen röda tadi. Raka! Sa de. Så, jaha! Så åkte alla ridskolor bort. Eller vad heter det? Vet åkte bort. Och så blev det stilla. Och så började hon sjunga. Och vi stod där ute. Nej, nu kommer jag tycka till fel. Alla var lika förtvivlade. För vi hade ju facit. Och då var det en ny kille på ljudet som var på busstationen på väg hem. Och han hörde två göteborgstanter som stod där och pratade. Du var himla bra, de sjungde. Ja, men det bästa var alla åken. Fy fan vad det blåste. Då hade de fått se detta liksom. Ja, men det är ju... Det är fantastiskt. Det är bra. Det blir aldrig dåligt heller. Nej. Det var underbart att jag kan leva ändå. Jag har inget speciellt minne så, mer än hela upplevelsen, måste jag säga. Det skulle vara en liten tidningsartikel då, så där, 3 år innan vi hade premiär. Och stod i en kvällstidning så stod det så här, Björn och Benny skriver musikal om utvandrarna. Det kan bli precis hur dåligt som helst. Den hade vi att pigga upp oss med.
Ja. Men han blev nöjd sen, han som hade skrivit det. Ja. Men det hade vi som, det skojade vi mycket om. Ja, gjorde vi. När vi höll på. Att det här kan bli hur dåligt som helst. Ja. Ja. Det var lite grann en tröst. Det är som ett mantra. Men det är intressant det där som du säger. Så, hur ska man veta att det är bra, det man håller på med? Jag menar, tänk, man har ju sett en del filmer av bra regissörer med bra skådespelare och manusförfattare. Ja. Som har jobbat och gjort många grejer innan. Ja. Som helt plötsligt gör något som är totalt obegripligt dåligt. Ja, ja visst. Ja. Och då, menar, hade man märkt det på vägen, då hade man väl sagt att här, vi lägger väl ner det här. Ja, men det är också mycket till att lägga ner. Alltså det är det som, är, ja. Som gör att det ibland kommer riktigt usla föreställningar till premiär. För att det är ett maskineri. Ja. Och sen så är det ingen som riktigt, vad ska man säga, nej men det här kommer bli dåligt, vi lägger ner. Vem ska tro på det? Nej, visst. Så att man har inte den spaken i sin hand kanske riktigt. Den kan gå ifrån en liksom. Ja. Men man hoppas ju att det ska vara sant det man känner. Ja. Ja. Det är liksom. Så det kan man väl säga, när det är så att man känner det här kommer att bli bra och att det sen blir det, då är man jävligt lycklig. Mm. Mm. Det är man. Mm. För då stämmer det liksom. Mm. Känns det gott. Mm. Jag kommer ihåg, jag hade ju en liten kille som fick hoppa in, tror jag, som vad heter han? Istället för Peter? Nej, den lilla minsta. Vad heter han? Harald. Harald. Mm. Och Kristina hade honom i knät, Helene. Ja. Och han var så nervös, han kissade på sig. Ja. Så hon fick ju så mycket kiss och det gällde att nu får vi gå. Ja. Mm. Ja, men ja. De var ju rätt små, de minsta. De var små, de var många. Ja, många. Gud alltså. Ja. Vilket jobb att bara peppa dem. Det gjorde ju du mycket också. Mm. Peppa dem och få dem liksom. De var ju ändå på teatern i 4 timmar. Men du peppade allihop. Ja, det gjorde. Hela tiden. Ja. Det gjorde du. Tycker vi skålar för duvmåla. Ja. Ja, det tycker jag vi gör. Det gör vi. Skål. Cheers. Skål för duvmåla. Skål för duvmåla. Ja. Det tycker vi också. Men när var första gången vi sågs, det var när det skulle göras en presskonferens. Ja, det minns jag. Jag tänker på när man visste ju att det var audition för den här musikalen. Och det var ju typ alla sökte som man kände, eller? Ja. Ja, mer eller mindre. Många. Och väldigt många som inte sagt sen att de sökte, men nej, okay. Sökte. Nej, men vi sökte ju och så var det ju en sån här helt av galen audition. Man fick sjunga första. Hade vi samma? Jag menar, man gjorde en audition när man sjöng. Ja. Eller hur? Så sjöng man. Vad man ville. Vad man ville. Ja. Och sen blev man återkallad till ett textprov. Ja, eller där fick monolog. Ni också läsa Fröken Julie? Nej, jag slapp läsa. Jag var ju så gammal redan. Ja, jag fattar. Vad hade du också? Jag hade så här utdömd egendom. Tennessee Williams en bit ut. Men det var säkert den. Ja, det var och jag hade sån tur så jag hade faktiskt tittat på den där texten innan, men det talade inte jag om. Så den var inte helt ny för mig. Det var väldigt bra. Ja. Jag hade gjort den på någon scenskolprov eller något sånt där. Det var ju skakigt. Jag kommer ihåg att det var verkligen så här att, jo man var jättenervös, men att Lars var så himla glad. Alltså han var så här, att han skrattade. Alltså det var så här, den här Larset att regissera och lyssna var ju väldigt så här, att man fick, att det var eller jag fick bra självförtroende på den här audition. Ja. Du har ju försökt lära mig göra audition sen. Kommer du ihåg det? Har jag? Ja, du har tagit med mig på audition och bara, det här är ju jättekul! Kom igen nu, Åsa! Jag tyckte att det var kul på den tiden. Jag tycker inte lika jag. Roligt nu. Jag behöver göra nu längre. Det händer väl att man får. Är det får, sant? Ja. Men jag minns också att när det var klart, när man fick till samtalet hem. Mm. Att man började fundera på vilka hade fått det här. Det spekulerades ju väldigt mycket vilka som hade fått de här rollerna. Man fick inte säga någonting och så. Usch, det tyckte jag var bland det värsta. De ringde mig kl. 7 på morgonen från någon tidning och sa det är så härligt att de gör det. Jag ringde och grattis till rollen liksom. Och jag var lite van i branschen så jag sa, vem har ni fått det här av? Liksom, ja, men det är väl klart, eller?
Så det var ju tur att jag fick det sen då, men annars hade man liksom bara varit så här, tjoho, och sen så var det bara... Ja, var det innan du visste det? Ja, det var ju inte klart. Så att det var bara Aftonbladet eller någon av de andra tidningarna som chansade för att liksom... Och då har man ringt lika många som inte har fått det då. Jättekul. För det var ingen som nailade dig, nej, eller hur? Det var ingen som visste vem jag dig hade de börjat spekulera på att det var du som hade fått... Det där minns inte jag faktiskt. Jag minns bara att... Att du fick det. Jag minns det samtalet när Lars ringde mig. Från en jag står i en telefonkiosk i Malmö. Och, alltså, om du vill spela Kristina i Kristina från Duvemåla så vill vi hemskt gärna att du gör det. Precis så, sa han. What? Det var helt... Alltså, så sanslöst oväntat för min del. Det glömmer jag aldrig. Jag var på Dramaten och så... ringde från växeln och sa att det är telefon och så var det Benny som ringde. Och frågade också så här, är du fortfarande intresserad? ja. Vi ska ta fram mina almanackor. Och så hade jag föreställning där på dagen och sen så kom jag att jag ringde min fru var det väl då? Nej, hon var inte fru Benny. Men, och, så att, och så frågade jag Benny, kan inte jag få komma och bara lyssna? Bara liksom, så jag sprang, småsprang med Mia hela vägen från Dramaten till... till hem till Benny och så spelar han igenom hela, eller massa låtar. Liksom, hela fem timmar? Jävla långt möte. Men det var bland de största upplevelserna jag har haft. Men jag har ju berättat, jag har ju dragit till lite, men jag var sådär, jag var ju så extremt hungrig. Det är inte lika hungrig som jag är nu kanske. Jag är så hungrig. Men, alltså hungrig på jobbet. Ja, jag förstår. Jag tänkte, vad började jag prata om nu? Och så har jag skojat om att man sökte. Ja, man visste inte vad man sökte till. Men det visste, ändå visste att de sökte Kristin och Karl-Oskar. Så att i mitt huvud var så här, jag har sökt Karl-Oskar givetvis. Här. Så att, och när vi gjorde den här sista monologen så skulle alla killar fick sjunga Anthem som kom på den audition. Och då så sa Bennet till mig så här att jag har hört dig sjunga så du behöver inte sjunga. Och då tog jag det väldigt negativt. Jag trodde liksom, nu är det kört för mig. Så då säger jag till honom så här. Du, det är väldigt viktigt för mig att jag får svar på det här. För att jag har ett annat jobb som väntar. Så jättekarkt. Så när jag går därifrån så säger jag så här. Jäklar helvete, jävla osmart är jag. Det här är verkligen urpinsamt. Men, och sen så gick det någon dag och så ringde Björn och sa. Grattis, du har fått Robert. Och jag bara, vem fan är Robert? typ, han skojade lite. Men jag visste vem det var. Men, och sen men det var så inte funderade, det du hade tänkt? Nej, inte från början faktiskt. Nej. Sen funderade jag och så ringde jag till några kompisar. Och så sa de så här, Robert, det är den bästa rollen. Det är honom man tycker om. och så ringde jag, tackar jag. Det, för mig var det precis tvärtom. Det var så, för jag hade tänkt så här, jag hade ju sett filmer och så här, och allting vuxit upp med. Och tänkte, ja... Det är inte liksom Karl-Oskar eller för mig. Jag trodde att det var Robert som sökte på hela tiden. Jag tänkte att Karl-Oskar är väl någon som är 2 meter och blond liksom. Sådär, liksom. Just det. Så jag var helt chockad när han sa Karl-Oskar. Nej. Vad kul, just det. Så att jag var sådär, jaha. Så det var en tvärtom liksom. Och du då, Åsa? Var du någonstans där du höjde dig på? Jag låg i min vattensäng. Såklart! Såklart, Åsa! Såklart. Och det var Björn som ringde. Jag blev mycket förvånad, kan jag säga. Men jag Björn vem? men jag, fast egentligen så var ju... Jag försvann ju ifrån deras... Liksom, jag gjorde min första sångaudition. Och sen gick jag och sen hörde jag aldrig något mer. Och alla fick besked. Och sen visade det sig att mina uppgifter hade jag då naturligtvis inte lämnat. Ordentligt. Så de liksom fick jobba jättemycket för att få tag på mig. Jag tror att det var jättebra. Nu efteråt. Ja, så var det. Men sen träffades vi så här på den här presskonferensen som var på... Bärvahallen, när vi skulle komma fram så här, här kommer vi, en i taget. Jag hade köpt en extra large grej på så här indiska, stort tält hade jag på mig så här, tyckte jag var jättefin. Det var kanske, men jag minns att det var liksom så helt otroligt bara att träffa, först att träffa Björn och Benny igen och Lars, men att träffa er liksom. Nu skulle det var superhäftigt. Det göra det här. Jag såg vi innan där, vi sjöng vår första duett. Ja, vi gjorde några grejer. Alltså, vi var på kontoret var det väl och så. Och så fick
fint. Ja, det var det. Fantastiskt. Det, men man märkte hur stort det var då när Bergmanhallen var. Det var ju hur många, det var liksom hundratals journalister kändes det. Ja, det var mycket. Ja. Ja, jag minns första gången jag fick höra guldet blev till sand också. För då hade jag fått jobbet och vi hade haft den här presskonferensen. Och så ringde Benny och sa så här att nu har jag skrivit klart ditt andra akten parti. Och då fick jag höra det. Och så vet man var så snabb på den tiden. Man bara lärde sig på en gång. Så gick vi in och sjöng, gjorde jag en eller två tagningar på guldet blev till sand. Och så blev Benny så glad så skickade han, så ringde han upp Lars och så spelade han upp så här i telefonen. Eller vi kanske inte hade mobiltelefon, men han spelade upp på telefonen. Ja, det var jättehäftigt. Det var magiskt. Ja, det var det. Det var mycket som var så att vi fick ju vara med liksom om tillblivelsen på så många plan. Minns du de dagarna vi var med på sommaren när vi träffade hela gänget då? Det var vissa saker som inte var lösta med Kristina och Karl-Oskar. Det var flera duettdelar som vi testade. Och massor med saker som inte blev av. Mm. Och så några grejer som hände när man kände så här, det där här ska det vara. Liksom. Att vi var med då. Det några låtar bytte ju plats också. Jag fick testa att sjunga Stanna först. Då var tanken någon helt annan med Ulrika. Men det var kul, det visste inte jag. Jo. Det här när vi sjöng duetter, det kommer jag, eller att prova olika, för jag, eftersom jag kom liksom från teatervärlden och hade inte liksom någon, liksom, ja, sjungit på det sättet. Så var jag så här, Benny bara spelade, jag glömmer aldrig att han liksom, ja, om du sjunger det här, och så sjunger du den här stämman, han spelar bara en gång. Ja, och så, ja. Då tänkte jag bara, kan alla göra det här, bara sjunger det bara att han visste, men det funkar ju, som tur var. Men det var, man var liksom, wow. Ja, men det gick så fort för det hände. Ja. Det skrevs om hela tiden och ända till Gud. Vi satt ju kvällen innan premiären, kommer du ihåg det? Du och jag, Anders Elias. Sent, alltså den 6 oktober. Med underverket och gjorde om den. Ja, gjorde det kanske, nej. Helt, egentligen helt galet. Men, det var men du fick inte du ny text på premiär? Alltså på samma kvällar om våren så kom det så här en helt ny vers eller något. Det gjorde det, det plus du, att det var... Jag kommer att göra så grymt. Hur många kvällar innan premiären? Det var ju någon vecka kanske, men det här jättelånga genrepet. Alltså. Ja, när du höll på att tända eld, när du kom in och skulle stampa eld, de här klossarna som var insmått med så här... Och så skulle du släcka eld genom och så stampade du på det, så de flög ut på bara åker bara brinna. Det var så här liksom, och hon Hanna kom in med så här brandsläckare. Vi var nej, det blir kaos där liksom. Men det kommer ihåg, det var ju var någon som skrev att det var 6,5 timmar var ju första. Allra första, inte liksom effektivt, men alltså vi höll på så länge. Men vad då orkestern var tvungen att gå hem. Det var då man började stryka, nu ska vi stryka det och det och det så här. Ja, den samlingen då, när man förstod att här kommer det ryka grejer, det var ju liksom... Ja, jag minns dig Anders, den här, du hade ju en fantastisk grej, andra, du tar mina dunder, den där med föräldrarna som kom upp ur åken. Ja, just det. Ett stort parti som du hade, som bara, klipp. Då kände jag med dig hur mycket som helst. Ja, den var ju fantastisk, verkligen. Kamfer och lavendel, liksom numret som vi... Ja, det finns så mycket material. Och sen kommer jag ihåg också att guldet blev till sand. Mitt parti i andra akten, i och med att jag bara hade en. Den kom ju lite senare. Den kom efter i början, Du måste finnas. Du hade sjungit Du måste finnas. Ja, och sen ur det, då stod du kvar. Och så hörde man den här rattlesnake. Alltså, och så kom jag upp och så gjorde vi. Men det blev ju bra. Ja, det var mycket bättre. För det var liksom en bättre... För den gav ju också till din nästa grej där. Det var kul att få vara med i sista sekunden. Det var ju galet. Och det gjorde också att fokus var på det vi skulle göra. Man hann inte riktigt. Det här med att Malmö var fullt av världspress. För det var ju det. Mm. Det hann jag inte. Jag kommer ihåg när ni hade ett genomdrag när min mormor gick bort. Så jag var borta på ett genomdrag. På begravningen. Och så hade ni kört. Och sen så hade vi struket. Och sen var det första publik. Och du och jag står. Och så vet jag att då har de kastat om så mycket. Så jag står... Efter någon duett vi hade så tittade jag, så ska vi gå kvar nu? Ska vi gå ut eller så här kvar? Och ingen av oss riktigt var så här lite, och så tittade jag på de andra. Ja, nu det är nästa scen. Men var det inte så på premiären att när i slutet när Kristina kommer ut
och Karl-Oskar och Kristina ses på åken innan indiangrejen. Ja. Så kom inte, för det hade varit en ny ändring, så du kom inte. Så att Karl-Oskar! Jag stod liksom ensam i mörkret. Ja, ja, Karl-Oskar! Och så kom du in. Var inte det så? Ja, det är mycket jo, med det. För att det var så mycket liksom, så ändringar. Så att, ja. Men det, och det blev ju... Nej, men det funkade ju ändå. Men det var verkligen så här att det var så mycket ändringar. Men jag tror det jag minns starkast från kollisionerna när vi kom till Malmö första, det var hon Görel Engstrand. Heter hon, hon gjorde hon kostymerna. När hon presenterade, när hon alltså det var så fantastiskt. Det där under, att det kändes som att wow, det här är på en liten annan nivå. Mm. Med liksom bara tänket. Kommer ni ihåg bilderna? Sen, alla, hon hade ju så stämningsbilder. Du hade ju en pump. Det var ju Stina som en stor pumpa! Ja. Det var så fantastiskt med den orangea färgen. Ja, men jag tror att jag kommer ju från liksom privatteater. Jag hade gjort så här Grease of Fame och verkligen så här ganska mainstream liksom såna där grejer. Och kom in i en så här, vad ska man säga, en institutionsteater med alla de resurserna som fanns. Och den tiden vi fick repa, vi hade repetitörer, vi fick testa tonarter. Alltså det var ju en helt ny, för mig var det helt värd. Totalt annorlunda kom från teatern, och så kommer jag när vi skulle ha samsjung, när man är liksom med, för det första att man blir kallad solist första gången. Man var inte skådespelare, man var solist. Och så står inför hela den här jätteorkestern och liksom, vad gör jag här? Liksom, det känns bara fantastiskt, men ändå... Det gjorde du med bravur. Ja, men samsjungningen var också magisk eftersom vi repade med repetitörer och sen skulle allting sjungas igenom med denna, det var ju en enorm orkester. När har den någonsin spelat? Det är ju, jag menar, en full orkester. Och att höra arrangemangen och sjunga till det först. Ja, hur många? Det måste ha varit 100 pers liksom sammanlagt, eller om inte mer. Ja, det var ju... Fantastiskt. Kören. Men tiden i Malmö under den här repetitionen och det, så tyckte jag att det var en alltså fria gruppskänsla som Lars och Björn och Benny och Anders Elias skapade, att alla liksom dessa enorma, alltså så många många människor, så det kändes som alla hade Mobergs böcker liksom under kudden och bara alla ville åt samma håll. Det är ganska en ganska stor grej att få med sig ett helt hus på det. Så jag kände mig väldigt hemma. Jag var väldigt glad i den, hela den processen. Att man fick vara med. Att det var den här solisten och det där. Skapande klimat var det. Ja, verkligen en kollektiv... Men det var ju verkligen en sån kontrast mellan det här, som du säger, stora orkestern och lite uppställt. Och sen så var vi... improvisera fram varandra scen. Var ju liksom, jag kommer ihåg när vi dansade runt och sprang runt. Ja, det gjorde det. Liksom helt till. Ja, precis. Vi... Eller så gör vi tvärtom. Ja. Det fanns ju inget sedan, nu ska vi göra så här. Och vi umgicks över gränserna med den här. Jag tycker det var bra. Det var det som Lars gjorde så bra. Liksom att han tog verkligen... Eller jag har alltid tänkt så här efteråt med oss, hur vi blev valda och så där. Det känns faktiskt som att han utnyttjade våra personligheter. Ja. Alltså det blev, och vi lät oss färga de här, eller hur? Det var verkligen, och det känner jag, hade aldrig upplevt det som, jag var 24 i det här. Det var liksom, jag hade aldrig upplevt att någon frågade mig, vad har du för vision i den här? Alltså vad är ditt? När vi skulle... vi kunde prata med varandra, det var öppet och liksom, vadå? När vi skulle verka hela tiden! Jag vet inte! Hur löser vi det här? Hur går det till? Vi fick ju barn i samma veva. Jag fick barn i samma veva, det var jättekul. Och så skulle vi improvisera på det, jag visste vad fan hände. Vi garvade ju nästan. Ja, det var så konstigt. Och så vi hade ju väldigt kul utanför. Du var lite mer för dig själv, för du hade ju också väldigt mycket... och lära dig, men vi hade ju väldigt roligt. oj. Vi var verkligen så här Robert och Ulrika. Det var liksom, kommer du ihåg sista gången när vi åkte från Malmö, när vi flög hem, minns du det? Vi skrattade så mycket. Det var jättetidigt på morgonen. Jag hade med mig ett stort torkställ och en stor
så här målning, oljemålning som någon hade gjort på mig och jättemycket blommor. Så gick vi genom, vad heter det, flyg, ja, man, de här flyg, checkade in. Och Björn var med, han blev så stressad av att vi var så barnsliga så han tog någon annans väska och skulle gå iväg. Alltså, och men så, när du skulle ta med torkstället så sa jag, jag kan köpa ett torkstället om du lämnar det här. Det är ju mitt torkställ, säger jag. Och jag har torkstället fortfarande hemma. Jag tycker om mitt torkställ. Och minns du när vi hade fest hos Åsa en gång och det var någon granne som blev så jäkla sur och så ropade, vem är du? Jag heter Åsa Berg och det står jag för. Ja, det var bara det. Det var så lång tid. Det var som inte två säsonger, det var 5 år faktiskt från det att vi började. Ja, om man tänker sen första audition och fram till sista föreställningen, det var ju nästan 5 år. Ja. Det är man ju inte med om. Nej. Vi levde ju i det här så länge. Mm. Vi kommer ihåg att vi först jobbade vi 6 dagar i veckan i Malmö. Just. Det var ju rätt galet. Ja. Ja, men sen fick vi leda ändå. Och då hade vi middag hemma hos mig varje gång, torsdagar. Just det. Och jag minns att det var det år som Eva Dahlgren gjorde den här fantastiska skivan med han Hillborg. Den här. Ja, vi åkte ju hem för att vi skulle titta på den konserten. Det var ju livesänt från Centralen. Ja. Det minns jag. Precis. Det är så jag kommer ihåg vilket år det var. Har inte du sjungit? Jag sjöng. Nu äntligen. Ja, precis. Nu är det gjort. Fick vi med. Ja. Det gick. Nej, det liksom. Ja. Det var ju lättnad. Men gud, alltså. Känslor det var. Ah. Det var. Och vad nervöst det var innan. Mm. Och alla var nervösa. Ja. Och ge sig på det här liksom verket. Var modigt alltså. Jag måste säga att jag självklart på något sätt. Jag måste säga att jag känner mig nog aldrig nervös. Att man skulle göra bort sig eller något, utan allting kändes så kollektivt. Ja. Vi gör det här du vet, skiter det sig så skiter det sig för oss allihop. Alltså, det var alltså man var så, jag vet när du gjorde dina grejer, då satt man och stod och kollade för man höll på varandra. Ja. Det var inte bara ens eget. Det var verkligen ett kollektiv. Ja. Eller hur? Det kändes. Vad jag minns så var ju det var inte liksom självklart bland Björn och Benny och Lars och Anders och att det skulle bli succé. Nej, vilket man tänkte att det var, jag menar, att ge sig på Moberg, det är ju alltså med de här, alltså vilket jävla verk och iscensätta. Det var alla var ju så nervösa liksom. Ja, Björn sa väl det. Ja. Så hela den spänningen och kollektiva, jäklar vilken. Fast vet du, jag upplever att miljön vid Neverep att någon var orolig. Nej. Utan det var fokus var ju bara att flöda. Men det var till premiären när de började liksom, man kände att också framförallt Björn och Benny blev mer och mer liksom satt och såg, man kunde inte liksom ta det så mycket mer, det var små grejer. Ja. Och det måste ju vara så otäckt liksom. Och nu är vi klar, nu ska vi se den här premiären och nu kan vi inte göra mer liksom. Det måste ju vara så, de hade jobbat med det i. Men man vill ju verkligen leverera också för helheten. Ja. Men det var klart sista veckan var ju lite spänningar. Men jag kommer att du måste finnas, den kom ju. Ja, det minns jag. Det var ju typ 2 veckor innan premiären, eller 3 kanske högst. Det var ju. Du stod och sjöng den och jag satt i salongen, minns jag, första gången jag hörde men den sången. Inte det var helt fantastiskt. Första gången var att nu har vi gjort låten. Du hade varit där på någon kväll. Du stod ju bara så här kommer Kristina och upp med Gud. Och så fanns det inte den. Men jag har gjort en demo. Vi fick höra den liksom inspelad. Och så kunde det vara. Här för mig att det var första gången. Men jag tycker det var ju så mycket ändringar i sista sekunden, i alla fall för dig och mig, så att jag var ganska så här, just att man inte vet vart. Och sen den här stora scenen som var borta, vad blev det då istället? Och det var jag nu, så det var väldigt mycket så här, jag inte kommer in på rätt ställe. Nej, men så blir man blir ju protective med sina egna grejer också, man vill ju liksom, vad händer nu? Framförallt var det ju att inte komma ihåg allting i rätt ordning, det tyckte jag var liksom. Jo, men det var så jävla omkastningar då.
Men det var, jag tänker på det här med att det var kollektivt, att vi kände, alla kände så starkt, inte bara för att vi skulle göra en bra kväll, en bra föreställning, utan för alla, det blev något magiskt. Mm. Liksom från de första tonerna ute i foajén så var det ju någonting som man inte presterade, man var liksom med om det mer. Ja. Och det gör ju att alla de som, och man möter ju människor lite då som har varit med, det är något speciellt som man har varit med om. Som är, och vi blev väl de här figurerna till slut. Det blev på något sätt. Eller? Känner du? Jo, jag tycker att vi, jag tyckte det speglade. Jag tycker det speglade. Vi fick en dynamik i gruppen absolut, och allting visst. Också ut efter vad vi, för att vi, jag måste säga som jag är imponerad av er, och kanske mig själv också, att vi gav, alltså vi investerade så otroligt mycket i det här. Jag har inte varit med om det, att man alltså den investering vi gjorde allihopa för det här var ju enorm. Mm. Men det var ju för att vi fick känna att vi fick vara med om någonting som var så unikt. Det fanns inga gränser för hur mycket man gav. Nej. Och det var ju också att det var 6 gånger i veckan första tiden. Det var ju ganska kämpigt, det tyckte jag. Det fanns ju jättemycket tid att återhämta sig. Eller? Nej. Man var ju typ... Det var ju som en sån här som gick varje gång så här. Men sen, det var ju en ganska kort period i alla fall. Men sen Hur gjorde vi skivan där också i början? Var det inte så? Jo, det gjorde vi första på hösten. Våren kanske, för den kom ju på hösten. Och det kom ju ett år efter kom ju skivan. När vi åkte till USA. Så åkte vi till USA. Och du var så här, värsta gravid. Och du var gravid. Jag var så tjock. Åsa Berg. Det här sitter Åsa Berg uppe på det där tvättstället. Vad gör Åsa Berg då? Hon köper världens största teddybjörn också. Så hon är så här stor och ska sitta i sätet. Hon ska ha sån här stor teddybjörn. Det är så roligt. Den sitter hemma i soffan. Ja. Oh, gud vad roligt. Det var gigantiskt. Men det var ju fantastiskt när vi var i Minnesota. Var det väl? Och vi sjöng i den här gympasalen. Mm. Där det bara var de här... barn eller barnbarn till alla amerikasvenskarna. Gud vad starkt det var alltså. När du sjöng hemma, då satt ju vi och tittade bakom. Och du vet, tårarna bara rann på de här. Det var ju deras historia på riktigt. Ja, ja, visst. Alla som var i den här. Ja, men då fick man connection liksom. Ja. Det är så här. Och man såg också, vi gick ju där vid den där, där man kunde se den här flodbåten och man såg de här färgerna, Kaloskis som säger att marken är mer bördig, alltså allt var mycket större. Och, ja, vi fick uppleva det, det var helt fantastiskt. Då ser man att vi var i Göteborg och i Malmö, hur många gånger var det? Vi var väl liksom så här fram och tillbaka, 3 gånger i Malmö och 2 gånger i Göteborg, det var ju ganska så här. Var det 3 gånger? Ja, men det måste du, för vi avslutade i Malmö, vi började i Malmö, Göteborg, lite Malmö. Och egentligen är det rätt fantastiskt. Vi höll på 5 år. Nu var jag ju med minst. Du var med mer än vad jag. Men under en period. Men att tänka att den höll standarden i 5 år. Mm. Ändå. Det tycker jag är liksom. Jag tyckte vi var skitbra när vi slutade. Mm. Ja, men det var, att det var så mycket. Man kunde hela tiden göra något mer. Det tog ju inte slut. För historien var ju så många lager. Det var så djupt. Och jag var ju ung, jag lärde mig ju liksom så mycket av er. Ja, med allt liksom ett tätt samarbete som vi hade var ju helt galet. Vad man lärde sig och så, om sig själv och sin röst. Och det var ju inte som att det tog slut efter 4 år och då hade vi 1 år kvar. Då var det fortfarande så här, ja men jag kan göra så där. Liksom. Mm. Eller det där var jävligt fint, det måste vi fortsätta med. Där, men det är ju en sån sjukt bra historia. Och hämta ur så otroliga karaktärer allihopa. Mm. Mm. Och musiken, texten. Ja, och alla bilder man börjar se. Också med, det var ju scenografin var ju också fantastisk när man liksom fick se. Och på den här scenen. Enkla. Fast jag minns, kom du ihåg första gången? Men jag tror Lars hade testat där att de stenarna kom ju och skulle lyfta. Ja. Och då var de ju inte målade. Så det sa så här, det ser ut som 200 bajskorvar som lyfter. Det ser ut som bajskorvar. Fast det gjorde inte det särskilt. Malmö scen som är typ den djupaste, bredaste i norra opera. Den är ju jättestor. Det gjorde ju se till att den var så extra magisk i Malmö. För att det var sån rymd. Ja. Och den scenografin gjorde sig så fantastiskt fint. Förutom när jag fastnade i snöret.
det hände ju någon gång. Och det, fast det är ju inte så vackert. Det var ju sådana här tunna som man inte såg. Som och så blev det så här, stenen bara. Så stod jag hög med det här, vad heter det, spettet. Och så någon gång ska jag ta, nu ska jag ta lite extra. Och så får jag med mig det. Du skulle på hela agera ut lite. Och man liksom, det var ingen som såg. Oh, gud. Och båten var mitt favorit. När båten byggdes var en av mina favorit. Ja. Det sista och till den svackra K när liksom de byggde in. Men minns ni de repen? Och så släppte. Minns det var ni de repen? Vi höll ju på idag. Det var så här. Det var ju, tog ju väldigt lång tid och det kom nya idéer och det var så där. Men alltså, det var som att man tänkte, men kommer vi inte vidare från den här scenen? Då dör jag. Och sen blev det ju så fantastiskt fint, men det tog tid. Just de där stora förflyttningarna med, och sen det där tåget och det som vi skulle få ihop, kommer du ihåg det? Och bara logistiken och få dit alla grejer. Och. Men har ni någon så här favorit, har ni någon favoritställe i föreställningen? Om ni ska, är det något så här, det här är mitt, det här fick jag alltid. Det behöver inte vara något man gör ens egen låt, men något ställe i föreställningen som ni alltid var så här, det där älskar jag. Många. Ja, men om välj ett då. Det är ju jättesvårt. Att sitta bakom skynket och lyssna på Stanna var en sån. Mm. När man såg er från... Ja, men man är liksom på scen fast man syns inte. Det är mysigt. Mm. Och också innan entrén och lyssna på er tre i... Ja, när du ska iväg. Ja, till Amerika. Eller vet du, Amerika. Ja, nej. Hela den, det var ju värsta laddningen liksom för... Och gå in. Jag tyckte när ni lilla skara, precis där ni kom in, för då, det tyckte jag var helt magiskt varje gång. Vilken är det? Det var sådär, lilla skara. Ja, ingång. Och det var helt tomt och så blev det också, fast mycket mindre bygge när ni kom med plankorna och så ljuset. Och så hela, när alltså Ulrika scen där tyckte jag var. Grymt. Min favorit var från den här. Du vet väl Karl-Oskar, den där det stället, när vi ska åka resan, hela, jag tycker det var så jävla, jag upplevde, det kanske var för man var så ung, men jag bara, nu åker vi, jag var in, och jag och vridscen, och vi gick det där, och det var, och tåget, vi satt på tåget, och det förbannade man, och det var liksom hela, och så kom de där med de här höga, när vi åkte det fina, alltså hjulet, när de kom in och visade titta. Alltså det var som en, jag tycker man känns, man var i en film liksom hela där, tills vi kom fram då till framförallt i Malmö där det var så stort. Ja. Jag var helt inne, jag var helt, där var jag. Sen var ju det, när första akten var gjord, så då hade ju vi gjort förlossningen, jag satt och sjöng sista sången inför paus. Då var jag så kissnödig. För att då har jag sagt, du måste dricka. Jag drack ju flera liter. Och kom aldrig ut och kissa. För det, vi var ju med. Ja, men många av oss var ju, jag var med hela tiden. För just första akten var... Jag kom och kröp ut. Och sen tog vi hela pausen och kissade liksom. Och sen började jag om. Så att... nej, men såna sjuka grejer som man minns. Som sen rättade till sig liksom. Men, eller som när skördefesten kom in. Hela ensemblen hade... Liksom en stor del av samlet hade haft paus en god stund och det luktade kaffe. Alla sprang ner där liksom och man bara, kaffe! Och då är det del av en tanke på något annat. Nej. Det var så här grej och doftförnimmelse. Ja, men man var ju, sista där, efter förlossningen när jag springer och försöker hjälpa till där, var man ju helt hysterisk. Sen ska jag sätta mig på den här kistan. Jag glömmer inte, jag kommer inte ihåg vad det var, men det var ju liksom... Då hade vi jobbat mycket, man hade, så sätter jag en liten låda ovanpå där. Sätter mig så ska jag läsa det här julevangeliet, typ sista. Och så ser jag hur den där lilla lådan liksom börjar åka. För att jag hallucinerar liksom, jag är så slut. Va? Så att jag ser hur den börjar åka och så håller jag i, och så samma grej där. Jag sitter precis i fokus med, här var ingen som såg. Och så fortsätter jag, så ser jag hur den börjar åka igen. Titta, nu är bäst att ta i det ändå. Ja, det var kanske lite... Men minns ni när Lasse var Jesus då? Då var inte ni på scen. Ja, det var fantastiskt. Men det var ju så... Det var så på den sista föreställningen i Malmö, var det inte? Ja, jag tror det. Och Ed och Vidish, alltså gud vad häftiga de var. Ja. Vilket härligt... Vilket par. Men att se Lasse
som var med det här långa håret, så han gjorde ju ingenting, han bara var där. Han var jättenervös, kunde man se, men det var sån otrolig magi det var konstigt men häftigt. För det var ju liksom inget som blev förstört, det var ju bara fint liksom. Det var inte riktigt samma effekt när Björn och Benny var på båten. Kommer du ihåg det? Nej, det minns inte. Nej, men de åkte, Björn och Benny åkte. Jag tror Göran var inte du också med på åkte den? Nej, var Björn och Benny bara kanske? Jag tror jag. Benny var ju med dirigerad. Så var det. Ja, så kanske det var, ja. Vi hoppklädd bak på båten en gång. Men apropå på sådana roliga grejer som gick fel, jag var inne på det, men det här är roligt, jag kan dra den för mina polare, alltså så här gång på, när den här prästen, när vi sitter på varsin sida, och han kom, och det, jag vet inte vad det är för någon låt innan, men han kom, och så kommer han in, bom, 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 bom. Du vet väl Karl Oskar att landet... Nej, jag säger det. Du vet väl Karl Oskar... Vet du det, Kristina? Och så gick det... Efter 15... Och så gick hela versen igen och refräng. Så kommer nästa vers. Åh, vet du det, Ulrika? han tappade totalt. Och det var så himla... Fy fan, vad jobbigt. Jag tar lite till varje gång, så här, nu kommer jag nog på det. Och så kommer jag inte på det, och så bara... Vad hemskt. Eller... Vi sprack bägget då, jag tror vi bara... Ja. Eller när jag ska ta pengarna, så kastar jag ner dem. Och så rullar de sakta, ja. Och närmare, och så ner till Anders Elias där nere. Och du bara, du pratar. Och jag plötsligt så bara... kastades upp av någon stråk. Men tog du inte på pukan en gång? Ramlade så här bara bump. Och Veteåken? Veteåken är en klassiker, herregud. Det var fruktansvärt roligt. Men det var i Göteborg. Var det? Ja, det var i Göteborg. När de små motorerna liksom fick knas. Så att Veteåken som långsamt vackert skulle växa upp. Bara fortsatte så här. Ja, men det var så här, jag skuggade upp och så hörde jag, nu är det något som inte funkar riktigt. Och så ska jag gå fram och ta på det här innan jag gör en scen. Ska jag gå fram och smaka på den här resan. Åh, vad fint. Och precis när jag går fram, rup, då går jag ner. Så jag bara, det är bäst jag piper ut. Så jag bara sprang ut fortfarande. Och sen gick ni in och sen började de ju åka upp och ner. Ja, då åkte de upp och ner. Med den sköra, fina lilla låten. Bara. Det var en av mina favoritlåter faktiskt. Underverket. Ja, så fint. Den var mysig att göra. Ja, alltid. Jättefint scen alltså. Och dopet var ju magiskt. Det var superhäftigt. Ja, just det. Down to the sacred. Och sen ska vi inte förglömma Löss. Det var ju den... Ja, det var ju... Marianne. Men det är ett tag sedan, herregud. Ja, det är sjukt att det är så länge sedan. Så Jeanne föddes ju på kollektioneringen. Hon är 25 nu, fyllde inte så länge. Föddes hon på kollektioneringen? Ja, samma dag. Eller är dagen det innan sant? Det, ja. Vi hade ju en egen först, men sen med stora kollektioneringen. Vilket år för dig då, herregud. Men skulle ni kunna komma ihåg allting om man... Inte en chans. Men kanske mer än man tror, men inte allt. Nej, jag ska inte komma. Inte replikerna, inte scenerna tror jag, men låtarna kan vi. Det skulle nog gå ganska fort ändå. Jag tror det sitter... 5 år är en lång tid alltså. Ja. Upprepa något. Ja, verkligen. Det sätter sig någon annanstans i hjärnan, tror jag. När vi är väldigt gamla, om vi får bli det, jag sitter på hemmet, då plötsligt. Då kör vi en reunion. Och då kommer 6 timmars varianten. Ja, just det. Ja, just det. Oh ja, jag tänkte att jag skulle ge små cues, men jag har absolut inte precis berättat allt det jag hade skrivit upp. Men det är ju ingen lång, du kommer ju... Nej, det är ju bara klipp, eller hur? Så kör vi bara alltihop. Nej, vi klipper det. Men jag tror att